Chego 3, chego Rê, vista na derivata se fenehon at f of x, eller kan man, x av del 4 har derivatan. Okej, vi ska använda den här. De vill att vi ska göra det. Så f av x är lika med. Vad blir det? X av upphöjt till 4. Och sen f av x är där med h. Blir det. Och fy vad mycket den har att göra. X är där med h upphöjt till 4. Och då måste vi utveckla den. Här kommer jag ihåg kanske 1, 2, 1. 1, 3, 3, 1. Och det är 1, 4, 6, 4, 1. Det är den som vi ska använda. Så har vi x upphöjt till 6. Addera med 4 multiplicerar x upphöjt till 5. H. Addera med 6 multiplicerar med x upphöjt till 4. H upphöjt till 2. Addera med 4 multiplicerar med x upphöjt till 3. H upphöjt till 3. Addera med 4. Så har vi h upphöjt till 4. Om ni kan inte den här, vad heter den, Pascals triangel. Och ni måste multiplicera allting. Tyvärr så är det. Ni måste multiplicera x mot h och sen x multiplicera med h, x multiplicera med h, x multiplicera med h. Tyvärr blir det den ni måste göra. Men jag vill inte göra det nu. Jag vill göra det med Pascal triangel. Jag ska tvinga er att lära er Pascals triangel. Okej, nu har vi f' av x nu. Enligt definitionen, vi ska ha limes av x upphöjt till 6. Är där, nej, 4. Varifrån kommer 6? Förlåt, det var inte meningen alls. Varför blev det 4? Aj, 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 aj. Och h är okej, men x är det inte okej. Det ska vara 4, 3, 2 och sen bara x där. Ja, Nick Ågren. Okej, addera med x upphöjt till 4, addera med 4, x upphöjt till 3, h addera med 6, x upphöjt till 2, h upphöjt till 2, addera med 4x, h upphöjt till 3, addera med h upphöjt till 4, subtrahera med f av x, x upphöjt till 4, dividerat med h, när man säger 0. Då ser ni att den här är 0. Så har vi bara med h allting nu då. Så om vi faktoriserar ut h, så har vi 4x upphöjt till 3, och därmed 6x upphöjt till 2h. Och därmed 4x upphöjt till 2h upphöjt till 2h. Nej, 4x h upphöjt till 2, men tvärtom. Och därmed h upphöjt till 3. Dividerat med h när h närmar sig 0. Som vi ser nu, vi har 4x upphöjt till 3. Och därmed 6x upphöjt till 2 multiplicerar med 0. 4x. Det är 0 upphöjt till 2 och sen 0 upphöjt till 3. Då så. Då får vi, den här är 0, 0, 0. Så f' av x är lika med 4x upphöjt till 3. Där har vi gjort.